Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Den 11 och 12 mars så var det premiär för en helt ny golfmässa i Karlstad. Scandinavian Golf Fair på Karlstad CCC bjöd på massor av utställare och även föreläsningar. Johan Plate här på golfmässan. Ja, trevligt här. Vad är det du ger besökarna? Ja, tanken var ju att de skulle under lättsamma former få upp ögonen för mental träning kopplad till golf. Och det tror jag att vi lyckades med. Enkla tips, men också en tanke kopplat till att om man tar det här vidare så kan man bli hur seriös som helst. Men samtidigt då väga av det så att man plötsligt, bara för att man är amatörgolfare, inte blir liksom låst i det mentala, utan att man har roligt utav golfen med hjälp av mental träning. Det är ju lätt att bli låst där, men var ska man börja då? Ja, jag tycker att man ska börja med att kanske köpa en liten bok på temat mental träning och börja med några små enkla övningar och se att det verkligen fungerar och sen ta det därifrån. Men som jag sa, inte för allvarligt, för då tar man bort glädjen från sporten och man ska tänka på varenda slag. Nej, men det är någonting man kan ha med sig lite grann i alla fall. Det bärande budskapet var ju att vi ska träna med tanke och spela med känsla. Det vill säga, när vi tränar, då vänder vi på varenda sten. Då prövar vi olika klubbor och då spelar vi på olika banor och allting sånt där. Men när vi väl spelar, då ska vi lämna över till kroppen och göra jobbet, för att då blir det alltid bra. Blandar man ihop de två, då missar du puttar på 2 decimeter och är ute i skogen mer än på fairway. Och det är inte så smart. Det är en individuell sport detta, och det är ju det själv det handlar om och hela vägen, och det är ju mycket, mycket huvud på det här. Det är ju det som är så jobbigt. Jag spelade ju mycket tennis när jag var yngre, och då kunde man ju komma undan med att säga att motståndaren var bättre om jag förlorade. Jag kunde till och med förlora fler bollar än jag vinner och ändå vinna matchen. Men börjar jag med en trippelbogey, då är det färdigt. Och det är ju det som både är så fascinerande, utmanande, men också jobbigt med golf. Att du kan ju inte gärna skylla på vädre klubborna varenda gång, utan du måste ta tag i den som håller i utrustningen också. Jag vet ju att du har hållit på jättemånga år. Hur många år är det? Oj du, det är hemskt. Nu avslöjar jag hur gammal jag är. Det här tog fart när jag var lärare på Bosön och jag slutade 98. Så sen mitten av 90-talet så har jag och Thomas Fogde drivit det här företaget som tillhandahåller tillämpad idrottspsykologi. Och vi utgår ifrån Uppsala, så att, och vi har mycket att göra, det är jättekul. Får skryta här då. I senaste OS så hade vi 4 adepter med då på vintersidan, och 3 tog faktiskt medalj. Det är kul. Det här är ju individuell sport. Vi har ju ett rätt bra hockeylag här, även om det kanske inte går som vi vill just nu. Men har du jobbat med lag också? Jajamän, jag jobbar med 7 stycken elitserielag, och eftersom jag är en bitter herre kan jag konstatera att Färjestad inte är en av dem. Men jag jobbar med 7 stycken då, jag säger fortfarande fel, elitserie, alltså SHL-lag genom åren. Så att jag har hyfsad erfarenhet av det också. Det blir ju lite skillnad då när du ska ta an ett helt lag. Ja, då har vi liksom 2 nivåer på det hela. Då är det en grundnivå som alla ska delta i. Liksom det ingår i tjänsten, så att säga. Och sen så får man då individuella uppföljningar, de som så önskar. För i ett lag så kanske det är, jag menar, du kanske har en 35-årig spelare som håller på att avrunda. Kanske inte behöver det så mycket. Men den som är 18 och gör sin första säsong i högsta serien behöver det desto mer. Så att det är kraftfullt individualiserat. Om du kan ge tittarna här ett litet enkelt tips vart man ska börja. Ja, träna med tanke, tävla med känsla. Det skulle jag ha som det absolut bästa tipset. Kerstin Skog. Och gillar golf. Gillar golf jättemycket. Hur ofta är du ute och spelar då den här sommaren? Det blir nog 3-4 gånger i veckan kanske. Och så går du på mässa här så här när det börjar bli nära säsong. Ja, det var min väninna Goldsmith här som drog mig med hit. Och då sa du inte nej? Nej, säger jag inte nej. Alltså, säger aldrig nej till något som gäller golf, vet du. Nej, hur har det varit att titta runt här då? Ja, det har varit trevligt. Nu har vi lyssnat på 2 föreläsningar. Så det var... Har det gett något? Det tror vi. Vi får se när det blir sommaren. Hur det blir. Spännande. Ja, det blir spännande att se. Vi hoppas. Golfmässa, vad säger du? Nej, men det är fantastiskt kul. Det är mycket folk här som du ser, och nej, men det är bra, jättekul.
Det är nog den första. Jag har ju bott i stan hela mitt liv. Jag tror inte det har funnits någon förut. Och inte jag heller, säger jag då. Det är en... Nej, men det är väl också att, att få privatpersoner just kunna komma hit och se det senaste och få känna på lite nya utrustning och testa kläder och skor och allting, så att det är jättekul. Vad trycker ni på från Karlstad Golfklubbs sida här när ni kommer hit idag? Ja, bra fråga. Vi har dels har vi en liten plan på så att säga en framåtvision egentligen med lite ombyggnation av banan och anläggningen. Sen har vi ett villaprojekt som pågår just nu, så vi försöker prata lite grann om det. Och så har vi lite tävling och lite allmän info och sådär. Vi spelar på den här banan ett antal gånger. Och vad kommer det inte vara kvar de 27 åren, gul, blå, röd? Eller? De kommer vara kvar, men som du ser på bilden så finns det ett förslag också där man kan så att säga, utöka några hål till. Men såklart, det här är sin linda, så att det är ju också ett medlemsbeslut givetvis, så att vi tar det längs vägen. En månad kvar eller något sånt där tills det börjar här, det är en perfekt kofta. Vi hoppas det. Vi hoppas att det blir lite varma nätter och sådär, så att det är, och då kan det gå fort. Hur har du det på massa? Jo, jättetrevligt. Trevligt att träffa mycket folk. Fler än vad jag trodde som är här. Så här tidigt på en fredag eftermiddag. Det lär väl bli ännu mer om någon timme kanske. Framförallt utifrån att vi har haft ett pandemiläge så är det ju underbart att socialisera sig lite. Men de flesta Karlstadklubbar, eller Värmlandsklubbarna är ju med här. Det har jag inte sett det ut. Nej, och jag har gått något varv här och heja på andra ordförande eller representanter från de andra klubbarna. Det är jättetrevligt. Absolut. Jag har haft en väldigt fin bana de senaste åren. Vad är hemligheterna? Ja, nej men... Det finns inga hemligheter. Nej, det finns väl inga hemligheter i det, utan hårt arbete. Både när det gäller bana och Anders och Andreas, våran greenkeeper, har gjort ett fantastiskt jobb. Klubben har ju jobbat på jättebra också. Framförallt kring ungdomsverksamheten, där vi... Jag ska inte säga att vi är störst i Värmland, men kollar vi på ungdomstävlingar så är vi ju bra representationer och ifrån Brynfjorden bland juniorer. Och dessutom, så för första gången på Brynfjorden så har vi ett juniorlag som är med i SM-kval till sommaren. Och det är riktigt kul. Spännande det, och mer medlemmar och allting och sånt där. Och Glimt TV Open kommer gå den 13 juli också. Jajamän, och Glimt TV är ju en rolig tävling som man alltid ställer upp i, givetvis. Självklart. Nej, men det är fler medlemmar. Vi börjar ju nå max. Det har ju varit stort intresse för golfen givetvis under pandemin. Som har gjort att man kanske upplever att det är lite svårt att komma ut ibland. Men det blir intressant att se vad som händer. Om vi kan behålla. För det, golf, alla kan ju spela golf. Och det är klart att vi ska ha dem på banan. Vad håller ni på med här inne? Nu håller vi faktiskt på att göra en utprovning på våra nya järnklubbor. Så att nu slår vi en som heter Apex, en golfklubba som är smidd. Hon som provar det här har rätt bra fart, så att vi försöker hitta en klubba som passar hur hon slår bollen. Nya järn, vad händer där från år till år med järnen? Vi har ju två olika familjer på järnen. Vi har gjort i år att vi har gjort en klubba som är gjuten, som heter Rogue. Som ger oss mycket hjälp, mycket fart. Och så har vi en som heter Apex som hon har som är smidd, lite mer mjukare i träffen, lite mer flykt om man vill ha det lite mer, så att två olika modeller, men nu provar vi lite olika, får vi se vad vi kommer fram till. Klubbor för alla smaker? Exakt, vi täcker alla golfare i princip, de från på touren och de som just har börjat golf, så det är ett väldigt brett sortiment på järnsidan. Du testar din sving här eller testar klubbor? Ja, men precis. Jag insåg att det är dags för nya klubbor nu. Okej, vad är det som gör att du känner det? Ja, men när jag spelade som mest, det är drygt 20 år sedan, så köpte jag mina klubbor då. Sen kom det några barn emellan och nu är det dags att ta upp golfen igen ordentligt och då vill jag ha nya klubbor. Har du några problem med att bollen går till vänster eller till höger? Och så? Just idag verkar det vara till vänster. Det hoppas vi ska åtgärda med det här. Det är där det sitter? Ja, jag vet inte. Men jag vill ha nya klubbor helt enkelt. Och då var det här en jättebra dag för det. Det ska bli spännande att se vad man får ut av den här dagen. Erbjudanden till andra som kommer och vill komma på och besöka våran fina golfbana. Berätta lite om eran bana. Den ligger ju väldigt vackert vid Fryken. Lite utmanande men väldigt trevlig. Värmlands bästa griner har vi nog, skulle jag vilja säga. Mm. Ja, det är ju en gammal bana som först 9 och sen 18 och allting. Mm. De 9 första byggdes 69, de sista kom 89.
Så de har varit med ett tag. Ser fram emot sommaren här när det börjar bli fint ut också. Absolut, jag längtar. Varför är ni här? Ja, därför att vi älskar golf. Nej, men vi har samarbete med Sunne Golfklubb, så vi har golfpaket med halvpension, så 3 rätters middag, övernattning och green fee på Sunne Golfklubb. Mm. Så därför är vi här och syns. Ja, spelar du golf här? Prova första gången idag faktiskt. Susanne fick mig på en sving här borta. Ja, kul. Kanske inte omöjligt att man provar på. Både golfbanan och spa ligger ju fint där man ser ut över Fryken. Stämmer. Sagolika Sunne. Kan inte bli bättre än att komma till oss. Det är världsklass, va? Eller hur? Definitivt. Björn Persson sluter cirkeln på Forshaga och Dejo Golfklubb. Ja, kommer tillbaka dit och ska jobba lite med banan och allt runt omkring. Vad säger du om banan då? Otroligt mycket bättre de sista åren. Alltså, nu när jag kommer dit så kommer det bli fantastiskt bra. Emil, du har jobbat med banan nära nu några år. Vad säger du? Jo, men vi tar steg för varje säsong. Så att det är jätteroligt, verkligen. Så den kommer vara bra. Vad fokuserar ni på då? Grinerna framförallt. Det är ju där man får den största spelupplevelsen. Liksom. Golfen går framåt hela tiden nu. Ja, det tycker jag. Det känns verkligen som att vi är på G-öppet och att vi hoppas att det kan hållas efter coronabommen. Liksom, som har varit väldigt steg framåt. Björn, som har en lång historia här, det har varit upp och ner genom åren, men nu är det ju upp. Ja, nu har det verkligen varit upp sista åren, så det är jättekul. Många nya golfare. I Värmland. Men det smäller ju lite golfklubbar på lite prov att den ska kunna ta emot dem också. Ja, absolut, och vi har ju fortfarande plats på Forshaga Dejo då, så det känns bra. Bengt-Åke Gustafsson, Thomas Rönnqvist, vi börjar med Bengt-Åke, golfen för dig. Den är underhållande och väldigt trevligt och ja, framförallt socialt då, med kamrater och så där spelat. Det är livet just nu. Ja, och vad säger du om en golfmässa här då? Det är ju något nytt. Ja, det är kul att kunna komma hit och få se lite saker och ting som ja, finns på marknaden. Då. Lite nya saker och alltihopa, så det är alltid kul att titta. Vi pratade före här, du spelade med en gammal Victoria Wille utav isoleringsbanan. En annan trodde inte att du var så noga med, är du noga med utrustningen på golfen? Det är jag, det kan jag säga. Jag är en pinggubbe som man säger, så att det behöver all hjälp jag kan få. Thomas, då, vad säger du golfen för dig? Ja, framförallt som Bengan säger, det är ju sociala, att man kan göra det med alla så att säga, både med barn och föräldrar, och det spelar ingen roll var man är i sin golfkarriär, om man är låghandikappare eller höghandikappare, man kan ja, spela med alla. Det är väldigt trevligt och ett skönt sätt att hålla igång på. Och så är du ute tidigt på våren därför att du ska få det när grabbarna kommer hem. Ja, precis. Nej, men det är, man kan göra så mycket roligt kring golfen också. Så det är verkligen någonting som jag tror vi båda har tagit till oss. Mm. Men ni har gjort nere i Österrike bland annat. Man är nere många år där. Hur var golfen där? För våra sidan? Ja. Ja, vi är stabila tror jag. Vi ligger ganska stabilt tror jag, bägge två här genom åren. Här, så att vi ligger där och kantar på vårt handikapp och kämpar och sliter. Så att, men ja, vi hade många fina år nere i Österrike helt klart. Det är ju så här, bättre på skidåkning än på golf tror jag. Ja, misstänker det. Det är ju så här, Glimt TV Open här då. Det är ju ni som man ska slå. Vad säger de förra året, Bengt-Åke? Ja, det är helt okej från våran sida, fast vi kan bättre, det vet vi. Men vi var lite förställda förra året, men i år ska vi verkligen visa att vi kan. Glimt TV Open pratar vi om här då, Thomas. Irish Greens, han berättar lite. Ja, det är ju en väldigt trevlig tävlingsform. Man spelar ju tvåmannalag. Man bägge slår ut. Man slår varsitt slag på den andres boll. Och sen väljer man vilken boll man vill fortsätta på. Så att det är en väldigt trevlig tävlingsform och det är ju blir ett lagspel på ett annat sätt än vad man kanske är van vid. 13 juli då var det förra året, eller i år och förra året, det var en varm dag då. Det kanske det var, jag glömde bort det, det var så länge sedan, det förtränger sådana dåliga dagar. Vet. Ja, spelet var inte riktigt som ni hade tänkt er. Nej, vi kom väl bara femma tror jag, så att, då är man inte nöjd, utan vi är ju vinnarskalla bägge två här, så att, vi ska ändra på det i år. Det är er två ska spua. Vad tänker du, Thomas? Ja, men så är det ju. Nej, men det är som sagt, vi spelade väl upp oss mot de föregående åren, men det räckte ju inte ända fram. Så vi har lite att jobba på, och det ska vi göra nu. Nu har vi hela våren på oss här och
jobba upp oss i toppform. Jag måste lägga in den här. Vi pratar ju mycket Färjestad på kanalen, men vi pratar ju inte direkt BIK Karlskoga, men det finns ju Bengt-Åke Slårs och grejer. Och vad tror du om BIK på slutet? Det blir spännande. Det kommer att bli en tuff utmaning här. Jag hoppas att de kan ta det klivet upp till tredje platsen här. Så de, ja, jag är rädd för att Västerås kan skrämma lite grann där om de får möta dem där. Det vore lite tufft, men vi får se vad som händer. Det är spännande blir det. Ni tänker vinna det här till sommaren? Det är våra målsättningar. Vi börjar med träningsläger ett par veckor framåt. Ja, nej, så är det. Vi får väl ta en 3-4 veckor i Spanien och så 2 i Portugal efter det, så är vi i form sen. Spua legenderna. Ja, eller hur? Lycka till! Ni har tagit de här cirka 10 milen hit? Ja, det är inte så långt tycker vi. Det är en ganska fin väg, så det går fort. Eran bana då, vad säger du om den? Ja, vi tycker vi har en väldigt fin bana. Vi har en parkbana som är ritad av Nordahl. Som är väldigt kuperad och inget hål i det andra likt. Vi tycker det är en fin bana. Och det tror jag många andra tycker också, inte bara vi. Ni ligger nära norska gränsen också. Tidigare har det varit mycket norskar som har varit här spelat också. Ja, nu de 2 senaste åren har det varit lite pandemi. Så vi har väl tappat. Ja. Första året var det väl 1600 mindre grinfri från Norge mot vi hade tidigare. Men nu kommer det tillbaka? Vi får hoppas på det. Vi får försöka aktivera oss mot Norge. Vad gör ni för att göra banan bättre och klubben trevligare? Ja, vi har ju i alla fall säkrat att vi har en bra krögare nu och vi har byggt ut restaurangen. Vi kommer också bli mer aktiva på att marknadsföras just för att vi har en fin bana. Lycka till. Tack ska du ha. Lisa Johansson, marknadschef på Knivsta Herrgård i Skövde. Ja, och det är ju en bit ner till Knivsta i Skövde, men ni tar er resan. Det var 2 timmar precis, så det är alldeles lagom utflyktslängd från Karlstad. Vad har ni? Ni har en bana precis bredvid Herrgården. Ja, det stämmer bra. 80 hotellrum och jättetrevliga golfpaket. Har du något mer att berätta om banan? Eller Herrgård? Jag tänkte säga om banan precis inte riktigt mitt område, men varför man ska komma till Knivsta Herrgård är ju för att det är en fin njutningsoas. Med Steffo Törnqvist i ledningen så får vi ju ett mecka för en kulinar med god mat och bra service och allt i direkt närhet. Mm. Har du kryssigare då? Lite, helst inte. Det är inte så nyttigt, men det är ganska gott faktiskt. Med betoning på lite? Ja, något då får man ju ta när man har chefen i huset. Vi är ett golfresebolag som erbjuder någonting som inte finns på marknaden idag. Att spela världens bästa golfbanor till världens bästa pris. Okej, hur funkar det, världens bästa golfbanor till väl? Vad är det för någon typ av banor då? Den här veckan så kommer vi skicka folk till TPC Sawgrass och Bay Hill bland annat. Så där vi players spelas nu. Vi har folk på Valderrama. Vi har folk på Royal County Down. Så vi har top-notch-banorna helt enkelt. Hur länge har ni hållit på med detta då? Nu har jag hållit på snart i 2 års tid. Vi kommer med en bakgrund från professionellt golfspel allihopa nästan. Och vi har spelat kanske 2 500 golfbanor utomlands, så vi brukar kunna ge ganska bra råd och tips om vart man ska åka. Men du får välja själv, vilken bana åker du till då? TPC Sawgrass. Okej, tack. Tack. Vi resonerar jämt före vem som har hållit på längst utav er två. Vem har hållit på längst, Ninni? I vad heter det? Kansli där så är det jag. Men på klubbnivån är det han. Och vad säger du om klubben, Tage? Fantastiskt trevlig klubb. Värdegrundsbaserad. Människan är viktigast för oss. Människan, golfspelaren. Och ni hade ju 9 först, så fick ni 9 sen, så ni har 18 nu. Vad säger du om banan då? De säger att den är intressant. Det är... Ja. Spännande. Vet aldrig hur resultatet blir. Fyll på. Park- och skogsbana. Första 9 utmanande. Andra 9 finns det många birdies att plocka. Henry Rice, golftränare, för det är du väl fortfarande? Ja, jag extra knäcka lite på, ska vara på Hammarö 2 dagar i veckan och Kristinehamn 1 dag i veckan i mån av den tid jag är hemma i Sverige. Du var ju på Karlstad Golfklubb där under 90-talet, men sen har du flyttat på det och snurrat lite. Kan du berätta lite? Ja, jag bodde 10 år i USA och hade hand om Annika Academy där som jag jobbade med.
som var 10 fantastiska år faktiskt. Och du har varit hennes tränare och sådär, så det är lite grann av hennes tänk och ditt tänk som går lite tillbaka i den där akademin, eller? Ja, det kan man nog säga. Och sen, jag jobbar faktiskt fortfarande med henne. Hon ska ju spela US Open i år och lite andra tävlingar, så att vi har börjat prata lite med sving igen. Och så har du som sagt varit och vädrat i USA och så där, så kommer du tillbaka till Sverige här. Vad har hänt med svenska golfen, tycker du, under tiden? Ja, jag tror det kommer, på damsidan kommer ett helt gäng nya tjejer, så att det där ser riktigt intressant ut. Och på här sidan kommer förhoppningsvis också några nya efter Stensson, och Norén spelar ju bättre golf i år än på ett bra tag. Man gick ju runt, jag gick förbi här innan det var Kongsvingers golfklubb, och den norsk nu som är bäst i Skandinavien, bästa golfspelare, tycker jag då. Ja, han är överlägset bäst. Han har ju chans att bli världsetta nu. Så att, ja, det är skoj. Det går ju väldigt bra för nordiska. Jag menar, Danmark har ju flera riktigt duktiga spelare, och Finland har också, så att konkurrensen ökar hela tiden. Skönt att höra lite värmländska igen. Ja, jo då. Ja, nu har jag ju varit hemma i 2 år. Man har ju inte kunnat resa något. Men nu kan man börja resa igen. Så nu åker jag ju till USA i 3 veckor och jobbar med en tjej som spelar på LPGA. Som jag har haft samarbete med i 6 år nu. Du nämnde Taiwan, för att de kom från Taiwan här. Och jag frågar ju dig här också. Kan du säga det här med att asiatiska tjejerna är så bra på golf? Ja, alltså de tränar ju kopiöst mycket. De ger sig hem till det på ett helt annat sätt än vad man ser många. Nu har jag jobbat med Annika i många år, och hon var ju likadan, tränade kopiöst mycket. Så att jag tror det finns så mycket koreanska tjejer, alltså om man jämför med Sverige, alltså golfen är stor här i Sverige, men det är i Korea är det jättestort. Och Japan, som jag sa, har en fantastisk bredd. Och en egen tour som är väl den näst största touren i världen på damsidan. Och sen Kina kommer med massa nya spelare hela tiden. Så att de har ju så mycket spelare de plockar, kan ta fram. Och det kommer en del utrustningsdetaljer därifrån också, va? Ja, det gör det. Visst gör det mycket. Men det intressanta är att många av de här, som Thai, de ägs ju av kinesiska bolag nu för tiden. Eller Akursnet, eller ja. Vad kommer det sig att ni är här på mässan? Vi vill synas och visa oss för den vanliga golfaren. Och visa upp Hammarö Golfklubb. Du har ju en väldigt fin bana att visa höga från olika håll. Ja, i mitt tycke har vi Värmlands bästa golfbana, både layoutmässigt och skickmässigt, och spelkvalitet eller spelupplevelsemässigt. Och själv har du varit med väldigt, väldigt länge genom golfen. Vad säger du om utvecklingen? Det har varit en väldigt spännande utveckling de sista 2 åren framförallt, eller de sista 5 åren har tagit jättefart de sista 2 åren, mycket på grund av pandemin som har varit. Och nu har vi nästa utmaning att ta hand om det som har uppstått för oss. Jättespännande. Varför kan man åka till Hammarö Golfklubb? Vill man spela en rolig, utmanande bana, en fantastisk upplevelse med en härlig miljö, så ska man komma till Hammarö Golfklubb. Vad är det viktigaste här när du ska ha ett par golfskor? Det ska vara skönt, det ska gärna vara vattentätt, men man ska alltid ha 2 par. Det är det allra viktigaste. Sommarskor och 1 par vattentäta vår och höst. Det är det viktigaste. Det har hänt lite grann under skorna genom åren också. Det har gjort. Man kan säga att spiken är i stort sett borta, utan nu är det soft spikes, eller som surorna ser ut. Så här, med fasta spikar. Håller lika bra, och 95% kan man säga är spikeless i försäljning. Och greppet är lika bra när man... Exakt lika bra. Och det finns ju de som vrider upp extremt mycket, då kan man ju ha en sån spiksko om man vill det. Men det är fortfarande soft spikes. Och det sparar ju banan och framförallt grinerna. Ja, precis. Och dina fötter. Hur känns det? Tycker de glapper lite bak, men annars så fantastisk passform. Han skulle nog ha haft 42 år, men det här var jävla vilka skor. Va? Det är nästan för dans. Hur länge har du spelat golf? Ja, jag har gjort ett uppehåll på 12 år, men nu är vi igång igen. Kraftigt igång.
det gäller att se upp på banan. Ja, bara jag får klubbor också, men nu har jag ju snart skor. Börja rätt ändå. Tack så har du. Vi är ju partner och medarrangör här i massan, så att ja, vi är verkligen involverade. Mm, det är ju nytt, det är ju inte någonting som har varit förut, men det är golfen och går ju åt rätt håll. Absolut, så när vi började att planera 2019 och sen vet alla vad som har varit de sista åren, så att i år skulle vi bara få till det. Så nej, riktigt häftigt, och det ska bli kul att summera det här efter två dagars mässa i Karlstad. Mm. Eller klubbor eller kläder och allt sånt där, det händer ju mycket hela tiden. Absolut, nu har vi ju på mässan, nu är det bara nyheter som vi vill visa upp och folk får klämma och känna, och med hjälp av leverantörerna som är här så har de även fått möjlighet att testa, så att en del saker är stor skillnad på stor och stor, men det är skillnad, och en del märker man väl inte så stor skillnad på, men spännande. Vi går förbi där borta och testar, ja, spotten är lite större så här då. Ja, man måste ju ha någonting att trycka på, men som vanligt när det gäller klubbor, utprovning och anpassning, det är det man ska satsa på, absolut. Det handlar inte bara om klubban, det handlar rätt mycket om dig själv också. Ja, det är ju föraren som styr, om man säger, men nu har vi ju även Fotio här som gör custom fitting på skor, så att ja, det är mycket vi visar upp. När man ska gå till vänster ska man gå till vänster och till höger då? Ja, lite så är det, ja. Och helst mitt i då. Jag spelar sedan 90 har jag spelat. Mm, och så går du på mässa? Ja, det är klart. Måste ju kolla lite vad som är nytt och så. Hålla med ajour, vet du. Och vad är det som du tycker, vad händer det som du tilltalar dig då? Med golf? Ja, men allt är världens bästa sport. Det är ju, du kan spela med alla åldrar. Du kan spela med alla olika handikapp, och det ser likadant ut vart du än kommer i världen. Fantastisk miljö, och så är det ju kul att tävla, det är ju det också. Men vad tycker du om att det har blivit en massa här då? Ja, men det är väl bra, tänker jag. Man kan gå runt och så här. Blir man lite sugen så nu, tittar ut och hoppas att isen ska gå bort snart. Sen vår, så nu längtar jag faktiskt till golfen. Martin Lindén, Sommar och Golf. Och ni är med och arrangerar det här? Ja, vi är delaktiga, och så ställer vi ut med monter och lite nyheter inför året. Och ja, det känns att det är lite på gång nu. Sommar och Golf, då, berätta lite. Ja, vi ligger ju i gamla flygplatsen i stan. Fokus är snabba ronder, lätt att komma ut, och i och med att vi har 12 hål och en lång säsong så är det fokus på tillgänglighet och passar dagens tempo. Kanske lite bättre med familjeliv och att du ska hinna med annat helt enkelt. Ja, det går till och med stadsbus ut. Ja, det gör det. Många cyklar ju till oss. Vi är så pass nära 2 kilometer från Karlstad torget bara. Så cykel, en del går, en del tar bussen, och ja, det är enkelt att komma till oss. Och nytt år, det är ju nyheter på klubbsidan, klubbor och kläder och sådär. Men för er som klubb då, vad nytt? Alltså det vi satsar på, det är ju att få till banan ännu bättre. Vi har ett ny skötselplan för ruffen. Så vi ska, de som slår kort och snett ska få chansen ändå att hitta bollen. De som jag slår långt och snett, de ska bli straffade. Så ja, men lite fina områden är alltså klippta bra. Men också att det följer en plan på hur du ska spela hålen helt enkelt. Mm, det blir spännande. Ja, men det är drag på golfen. Mässan är en del i det hela, men de senaste 5 åren så ja, visst lite covid-positiva effekter, men det är lite dragare. Solen skiner så här och golfen på gång, då kommer suget. Ja, men det är det ju. Sen är det ju tyvärr lite sekt ute nu med kalla nätter och sånt som ja, lägger lite negativa, så att man inte kan få igång det som man vill, men bara det släpper till veckan lite väder, så då är vi på gång igen. Du är sugen? Ja, absolut. Och vi har drag på medlemssidan och det är intresse och ja, men folk är på gång liksom. Du gillar golf? Det gör jag. Japp, väldigt mycket. Det är därför du är på mässan. Och vad tycker du om mässan då? Stämmer. Mässan är väldigt bra. Det är intressant. Intressant folk och trevliga utställningar. Mm. Vad har du för någon bakgrund? Var kommer du från? New York, USA. Och så har du flyttat hit och spelar du golf i USA förut också, eller? Ja, lite. Men faktiskt spelar mer här än jag gjorde i USA. Ja. Så jag är där varje sommar också. Spelar lite med föräldrarna och kompisar. Och du här också. Du har också amerikansk bakgrund.
Också amerikansk, Philadelphia. Den finare stan. New York. Och du började spela golf redan då? Ja, det gör det. Jag spelar ganska mycket. Mer i USA, tvärtom från Brian. Mer i USA, mindre här. Men fortfarande spelar. Men du har börjat få tillbaka suget igen, eller? Oh my god, ja. Ja, absolut. Men bra väder och corona, den hjälpte till faktiskt. Den kom ut lite mer, lite efter. Ja. Jag bara säga att man fick spela lite mer under covid-coronatiden här. Det var inte så mycket annat att göra. Men nu är det ju nära, nu är solen ute och golfmassa. Det börjar bli sugen på att spela nu. Det blir man, absolut. Det är ganska kul med de simulatorna där, att testa lite. Det är spännande. Du träffar bollen bra? Jag träffar bollen. Bra är en helt annan sak. Ja. Ja. Samma fråga. Ja, det går bra faktiskt. Vi tränar hela vintern, så vi på gymmet, så vi känns bra, stark. Ni är starka. Ja, vi är starka. Ja, lite golfträning. Mm. Vi ska ta dem där, vi spelar mot två svenskarna vi brukar spela mot. Vi brukar ta lite deras pengar, så vi tänkte att vi måste vara fit. Kom ut stark. Landskamp varje gång. Ja, landskamp varje gång. Ja, det är faktiskt roligt. Berätta vad ni gör här. Vi sköter om det här som finns precis runt omkring oss här då. Puttningstävlan för juniorer. En quiz har vi. Och sen har vi lite andra som inte just vi sköter då. Vi har 5 minuters quick fix där borta. Och det innebär? Det innebär att man får hjälp av en pro och rätta till saker och ting om man vill det. Mm. Ungdomar i golfen, hur ser det ut? Det går väl alltid att få lite fler. Men i Värmland tror jag vi är på god väg tack vare Johan Bergström som är ansvarig för juniorer i Värmlands golfförbund. Viktigt med spridning på åldrar i golf. Ja, det är det ju. För att det ska ju finnas sen efter oss. Och efter de som precis kommer efter oss och så vidare. Robert Magnusson, Bergholm Försäljning AB, Kristinehamn. Då pratar vi husbilar. Då pratar vi husbilar och husvagnar också ska jag tillägga. Men just för dagen så är det ju fokus på husbilar. Husbilar och golf. Husbilar och golf passar bra ihop. Vi har ju många segment i våra kundgrupper som spelar golf. Så att, visst det är stor potential i det här. Givetvis. Golfen växer, husbilsåkandet växer, så att passar väl bra. Det blir ju mer och mer modern, så det är husbil istället för hotell då? Ja, men en husbil idag är ju rätt så bekväm. Och vi ser ju att många yngre åker husbil. Det har ju varit tidigare och historiskt kanske lite mycket pensionärer. Men nu börjar det krypa ner i åldrarna och det gör väl golfen med, vad jag har förstått. Så att det passar väl bra. Det är ett nytt, ny målgrupp som kommer. Det är en ny målgrupp. Absolut. Vi ser ju mycket yngre som kanske inte har hunnit fått barn än som köper husbil. Och de gillar ju att aktivera sig. Det ska cyklas mountainbike och det ska golfas och det ska klättras i berg och allt vad man hittar på. Och då kommer ju husbilen bra till pass. Det går att få med cykeln. Det går gott och väl att få med både cyklar och golfklubbor. Så det finns gott om plats, absolut. Det finns ju husbilar i olika storlekar då får man väl säga. Så att det är tyck och smak och plånbok som styr. Vi sätter en husbil nu. Ja, det gör vi. Det är inte jätteofta jag gör det. Nej, och vi sitter utanför CCC och det är en golfmässa på insidan. Vad säger du? Det är fantastiskt kul att det är igång nu. Vi har ju planerat för det här ganska länge. Så jag hade nästan lite svårt i morse när jag vaknade och förstå att det är idag det händer. Så det är jättekul att se så mycket folk här. Och jag tror att folk i allmänhet är så himla glada att få träffas igen. Och få träffa alla golfpolarna som man kanske inte har sett på ett par år. Men i alla fall inte på hela vinterhalvåret. Så att det är bra mingel där inne. Men det märks på dig också här. CCC är igång på allvar också. Precis. Jättekul att få se folk i huset igen. Det har varit lite dåligt med det de senaste 2 åren. Så det är jättekul att se att det rör sig så mycket folk här inne idag. Sen är det jättekul också för vi har haft på plan 3 så har vi haft seminarier under dagen. Men de har nästan märkt att det känns som att det är lite folk här nere. Har alla gått hem eller? Men då har de dragit upp på plan 3 och lyssnat på bra seminarier där uppe. Så det har också varit jätteuppskattat. Så det är jättekul att se.
Det är inte bara golf här. Inte bara golf? Nej. På CCC alltså? I vanliga fall nej. Nej, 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 absolut inte. Här har vi mycket kongresser hela året, så det drar igång på riktigt här för oss mot slutet av mars. Men först och främst så har vi vår egen AV den 25 mars. Så då kommer det vara fullt hus här, hoppas vi. Det gäller att njuta av det här nu. Absolut. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.